Hej, idag ska jag prata om den här boken som heter De sista barnen på jorden och domedagsvalet. Det är lite svårt det namnet på den här boken. Och jag läst den här boken på engelska och pratat om den på English, på engelska. Men nu ska jag prata om den här boken på svenska. Om ni ser på bilden så är det samma bild. Ser ni bilden? Visst, det är samma bild. Det är exakt samma bild. Förutom att det står Eskilstuna stadsbibliotek på svenskan. Men nu kommer jag lägga tillbaka den här engelskan här nere. För att det här är för jag ska ju, jag ska ju prata om den svenska om den här boken, inte engelska. Men jag ska läsa texterna bakom och sen ska jag prata om den här boken. Redo för ett nytt monsterkul äventyr. Jack och hans vänner är ute på en roadtrip för att leta efter det mystiska tornet. Och en gång för alla stoppar den ondskefulla Rezok och hans planer på att ta över världen. Men så stöter de på Mallusken, ett gigantiskt 1000-fotingsmonster med ett köpcenter på ryggen. Och där finns en stad full av monster, både goda och gamla fiender. Att försöka besegra fienderna med vapen är ingen bra idé. Så istället ställer Jack upp i monsterstadens borgmästarval. Och när Mallusken utsätts för en attack måste Jack ännu en gång rädda alla innan det är för sent. Och det här är en lättläst bok om The Walking Dead. Har ni läst de böckerna för de vuxna? Om ni är vuxna som kollar på den här. The Walking Dead. Det är ju också en zombiebok. Ja, det finns det som böcker. En mer lätt smält The Walking Dead för yngre monsterfantasier. Jag kan inte göra något annat än rekommendera den för både yngre och äldre barn. Men nu ska jag prata om den här boken. Så det börjar med att de är i... vänta, här står det ju vad som hände i förra boken. Men det är i förra boken, det kommer ni väl ihåg. Men så är det så att... Det här är så roligt. Det här pratar om vad händer om det här. Ska jag läsa det här? Domedagssuck. Det låter som vi kommer få det svettigt igen. Men vi ska till Miljön Super Mario. Vem älskar inte ett redigt köpcentrum? Första gången vi träffar Trullvår i köpcentrum. Kom igen, tror ni verkligen att vi kommer träffa Trull här också? Jag älskar det här. Och sen finns det andra. Jaha, jag visste inte. 2021 kom Dödskallarvägen. 2021, inte 2022. Men nu ska jag prata om den här boken. Så det börjar med att, kommer ni inte ihåg förra boken? Big Mama stupades från förra boken. Så de är inne i sina boomkarts från Super Mario. Och sen när de är inne i boomkartsen, de träffar på Mallusken. Och så är det så att Mallusken typ sväljer dem bara. Så då kommer de in i Millium Super Hall. Och där inne, jag har inte pratat om den här boken, det står här bakom böckerna istället för texterna bakom, vilka böcker det finns. Så finns det tydligen June's Wild Fight. Jag vet inte varför, jag har inte hittat den här, jag har inte läst den. Så June's Wilda Fight. Då hon träffar någon som hette, vad hette han nu igen? Jag kommer inte ihåg vad hette han. Det var typ som en fågel, papegoja. Vänta. Vad var det? Kolla, jag spelar ett spel och det finns Indiana Jones i det spelet. Så då känns det som att det här är Indiana Jones. Nej, det är det inte. Men jag kommer inte ihåg vad han heter. Men jag kommer, om jag
kommer på så säger jag, men jag kommer säga den här fågeln. Mm. Så den här fågeln, Jun och den här fågeln träffar varandra. Och så är det så att den här fågeln visar dem runt vad som finns i Millions Superhall. Och där, det är en presentutdelning den där dagen de kom in i Mallusken. Och så är det beskyddaren som skyddar Mallusken. Vem tror ni där? Det är Ivy och Gast från förra boken. Från Midnattsklingan tror jag. Var det Midnattsklingan? Ja, det var Midnattsklingan det var. Så då är det så att Ivy och Gast, de är beskyddarna. Så då är det så att de är inte beskyddarna faktiskt. De bara låtsas som att de beskyddar. Och så är det så att de har det lite party en liten stund vid Millions Superhall. Och sen kommer det en vråldrake. Heter det vråldrake? Var det vråldrake? Jag tror att du... Och det här... här ska jag visa bara vad det är. Här, ja, det är vråldrake. Så här ser de ut. Jag hittade som tur. Så då är det så att den här vråldraken, Jack, Quint, Dirk och Jun, de fightas mot den här vråldraken. Och de vinner. Vråldraken dog. Eller dog den. För den hade ju de här växterna, så det var från Trull. Men varför? Vet Trull att Jack är där? Men hur kan Trull veta att Jack är där? Eller är? Men varför? Vråldraken det är samma lag med Trull, det kan jag säga. Så då, hur ska jag säga? Och de tappade bort Dreglis när de kom in i Mallusken. Och så är det så att Gast kommer till vråldraken och bara... Ivy säger att det här är en riktiga beskyddare. Gast dödade vråldraken ensam. Och så sant. Jag vill försöka hitta minen. Nu kommer jag på här vad det var för fågel. Han heter John Steve. Jag vill bara hitta blickarna. Det var så roligt, blickarna bara. De ser ut så arga. Så här ser de ut. De är så arga. Jag visar sig att... De bara... Det var vi som dödade dem. Vråldocken. Inte Gast. Jag ska bara dricka lite vatten. Förlåt. Det var bara gott. Kolla. Får jag säga en grej? När jag spelar fotboll med min bästa kompis Edvin, jag får dricka vatten, ska jag se vad han hämtar. Han hämtar saft. Seriöst, han hämtar saft när vi spelar fotboll och jag får bara dricka vatten. Det är så roligt, Edvin bara... att han dricker saft istället för vatten. Men det man får ju det. Så då är det så att efter det här av vråldraken så är det så att blir det här ett val vem som ska bli borgmästare, Jack eller Gast. Och så gör Jack några grejer så att monster ska rösta på han. Och så är det så att det blir, jag kommer inte ihåg exakt, den här boken var ju så mycket, men då är det så att det blir något krig
mellan gas. Oh, det var som en monster. Det var inte Trull som kom, men det var hans armé som kom. Och så är det så att Jack och Ivy blir utkastade från mallusken. Och så är det så att de två får ha det civiliserat. De kommer inte att ha det fighting. Det kommer inte gå till något bra. Men sen när de kommer på mallusken, då kommer de, då är de inte civiliserade längre. Då är det krig. Krig! Kom igen! Kom igen nu kriget! Jag vill bara säga det. Och så är det en röst. Det är inte röstningen än, men det är som en frågesport. Och frågesporten gick inte så bra. Men jag tror det var efter frågesporten som, det var inne i frågesporten som det här hände, så att Jack och Ivy blev utkastade. Ja, det var det. Så då är det så att nu kommer dagen när de ska rösta på vem de vill, vill ska bli borgmästare. Och då säger Jack att han går ut och att Johnny Steve får komma in. Johnny Steve säger: rösta på mig så kommer vi fly från Trull. För att Trull kommer precis in i röstandet. Det är bara, alla bara, seriöst? Just nu? Mitt i röstandet? Mitt i röstandet? Varför? Så då är det så att, då säger, så här säger Johnny Steve: rösta på mig och så flyr vi. Och Gans säger: rösta på mig och så blir ni trulltjänare. Om ni inte vill det så dödar, så kommer jag hjälpa er. Så då är det så att de röstar på John och Steve, de vill fly. Så då får de Dreglis tillbaka, Dirk får Dreglis tillbaka. Och så börjar fighten mot Trull. Så då de fightas och så vinner de vinner, Trull dör inte, men de vinner typ fighten. Och så var det så att, nu kom jag på mallusken, det var den här vråldraken, den dog inte. Den gick in i mallusken och gjorde så att mallusken skulle gå till tornet till mot Trull. Men så var det så att Jursl, som var en magiker, gjorde så att hypnotiserade vråldraken och sen dödade vråldraken. Så då är det så, det var så de kom på mallusken, Jack och Ivy. För att mallusken gick till deras ställe. Och så var det så att, nu kom jag på, när de kom tillbaka på mallusken så säger John Steve sin story. Vänta, jag vill bara hitta den. Jag kan säga en kort version av det. Här ska det finnas någonstans. Vart är det? Och här vaknar... Och här! Johnny Steve, spionsnubbe. Och så är det så här: Jack är en usel kandidat. Säg elaka saker till honom allesammans. Det är sant, jag är sämst. Jag står här och väntar på alla elaka ord. Det var bara så roligt. Och så är det hans berättelse. Men jag den är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 sidor. Och sen slutar det. Så slutar dagens avsnitt av Johnny Steve, spionsnubbe. Så det var det jag ville bara berätta om det. Så då är det så att Trull flyr. Och så är det så att en segertyp, säger Jun. Och de hittar inte Quint och Dirk. Och då väntar där en här. Kolla, vänta. Varelsen har klivit typ på mitten, med framdelen av kroppen, den är inte där. Den är försvunnen och det är Quint och Dirk också. Och så står det så här, de blir kvar länge. Och det var hela den här boken som hette The Last... Jag skojar, De sista barnen på jorden. Och då med dagsvalet.
Så vad händer? Vart är Quint och Dirk? Så står det här är inte den sista boken. För om man kollar i slutet så står det här to be continued in spring 2020. Spring, kan man det? Spring. Bahar, vår. Så vår 2022 kommer nästa bok av The Lab. Det har kommit nu. Vår har redan passerat. Nu är vi sommar. Men har det kommit den åttonde boken? Säkert, vi kan kolla. Så vi ses i nästa bok som är en engelsk bok. Och det här var en bra bok. Den här boken var bra, rolig, spännande och lättläst. Och min bästa karaktär för den här boken var Jack, Quint och Dirk. Och såklart Johnny Steve, Johnny Steve. Okej, vi ses i nästa film. Och hej då!